Vårt ämne idag är himlen. I Uppenbarelsens 21 kapitel, 27 vers står: intet orent skall komma in i den. Som regel säger vi att när en troende man eller kvinna dör, så går de till himlen. Men vi må erindra att det är icke den ändliga himlen. Vi går till paradis, var alla helige samlas i tiden mellan döden och den första uppståndelse. Efter denna fejres lammets bröllopsnattvard. Så kommer tusenårsriket, där de skall regera med Kristus. Men därefter vill den annan uppståndelse finna sted, domens, där de ogudliga vill få efter sina gärningar och Jesus visar sig stor i sina heliga. Därefter såg Johannes den nya himmel och den nya jord. Och den nya stad som stiger ned från Gud är den ändliga himmel, var de frälste skara ska samlas. Intet urent får adgang till den. Det blir stedet för Guds härlighets uppenbaring. Ett rent sted för ett rent folk. Därför sa också Jesus: salig är de rena av hjärtat, för de skall se Gud. Den skildring Johannes ger oss av himlen är gripande. Gud ska bo hos människorna och de ska vara hans folk. Han ska törka bort vär tåra deras ögna. Döden ska icke vara mera. Och icke sorg och icke skrik och icke pina ska vara mera. För de första ting är veket bort. Johannes benytter de härligaste bilder för att betegna stadens skönhet. Men vi har följelsen av att det halva blir icke sagt. Dens lys var kristallklar jaspis, genomsiktig grön. Grundstenarna var prydet med alla slags edelstenar som funklet i gudomlig lys. Där av de 12 porter var en pärla, och stadens gata var rent guld som klart glass. Något tempel var det icke där, för ens tempel är Gud Herren, den allmäktige och lammet. Natt ska icke vara nära. Vi tränger icke lys av lampa och lys av sol, för Guds härlighet upplyser den, och lammet är dens lys. Ingen förbannelse nära. Lammets trone ska vara i den, och hans tjänare ska se han och tjäna han, och hans namn ska vara på deras pannor. Vilket vid underligt sted. På min tur till Nord-Norge såg jag ett syn som jag icke vill glömma. Jag kom upp från Lugan och såg ut genom dön. Föran mig låg fjorden. Vannet var som skinnande glass i skön färgeprakt. Bortenför låder holmer och bak vissa mäktiga blå fjäll. Ovanover välvet sig en strålande himmel. Så fager har jag sjelden sett fjorden något sted. Jag tänkte på glasshavet som Johannes såg föran tronen i himlen, lik kristall. Men la oss icke glömma att betingelsen för att komma in i himlen är renhet i hjärta och liv. Den uppnås enligt troen på Jesus och hans fullbrakta verk. Amen.